Alltså har ni tänkt på hur många videos jag startar i, ja men det här området här, liksom på väg ut från huset liksom sådär, på, i den här backen typ. Har ni tänkt på hur många videos jag startar här? Typ alla om jag skulle säga. Nu är klockan, eller idag är det söndag och klockan är typ 8:30. Idag är det tävling, Elastis här. Det är lite, alltså det är ingen riktigt härlig, det är typ för de som bor här där jag bor. Så är det en hoppning där man hoppar i lag, man är 5 stycken. Så att vi kör här, det är jag, Vilja, Lias, Kajsa och Isabel. Nu fick jag 5 va? För man är 5 stycken i laget. Och sen hoppar man mellan 70 och 1,10. Sen hoppar 70, en hoppar 80, en hoppar 90. Och jag är då den som hoppar 1,10. Och min häst som ska fjärde, det är mig i luren. Hej! Det är bra för henne att få komma ut. Och sen om det blir omhoppning, då är det 1,20. Nu ska hon krubbita för nu blir hon nervös. Men hur måste du krubbita? Hej! Om ni ser här som en skor jätteskitiga, jag tänker... Jag kan inte åka med dem på tävling liksom. Så jag ska putsa av dem. Vi ska åka senast 9:30. För vi ska där 10:00 och bygga banor och sånt där. Och sen... ja. Den där och den där ska ridas lite senare idag. För nu är det ju tävling liksom. Ja, vi tar lastbilen då. Typ kommer ta 30 minuter att åka. Ta lastbilen för en häst. Japp. För morgon. Hon åker inte släp. Och vi har ingen veckorsbil. Så då blir det stora lastbilen. Den är sjukt nice att åka i. Men det är lite så här, komma med en häst till en låtsas tävling med stor lastbil. Man bara, oops. Känns lite så här weird bara. Men jag ska ta och putsa av de här skorna lite. Och sen tar vi ut morgon på gången. Jag gör ordning henne. Packar. Ja, vi kör. Börjat. Nej, vad fan. Nu har jag putsat av mina skor och även börjat putsa stövlarna. Så kolla liksom före och efter putsning. Kolla liksom hur blankt den är, det är helt sjukt. Världens bästa produkter. Jag kan säga det jag använder är någon effektgrej och en Le Care. Sen är väl lite hokrätt och borstar för att få bort allt skit. Är vi försenade. Jag sa ju att vi skulle åka vid 30. Klockan är typ 43 nu. Och vi har då inte kommit vägen. Däremot är morgon klar. Hon ska bara in i lastbilen. Och de andra sina ska ut. Men morgon får ju damp om de andra går ut och inte hon. Så vi kommer göra så här att vi lastar på henne i lastbilen. Sen kör mamma och pappa fram en bit. Och så att hon inte kan se de andra hästarna går ut i stallet då. Och då tar jag ut de två andra. Så att hon inte ser det. Så att hon står på lastbilen och är klar liksom. Och nu tror jag att mina lagkamrater på grannstallet då har åkt. Muriluro-djuret står här och äter. Jättesatt. Sen ska mamma bara köra fram lastbilen bort dit typ. Oj, nu åker jag den här vägen idag. Så att jag kan ta ut de andra hästisarna. Nu ska jag stänga lastbilen. Och sen så. Det här är ju då en sån här typ maskeradhoppning. Ja, förresten, vi är framme. Men det här är ju då typ en sån här maskeradhoppning. Och vi ska vara Crazy Santas. Så vi har sån här... Jag har fått en jultröja här nu med lite bjällror och grejer på. Fast den låter inte så mycket. Så morgon kommer inte att bli rädd. Gud, ett anfall här. Men mina lagkamrater, de står här utanför vid en annan lastbil. Och kanske på sina jultröjor. Men jag fryser så sjukt mycket. Det här är nog en ganska tjock jacka. Men jag ska se om jag hittar
ännu längre och tjockare. Kolla vad jag har på en tröja. Och nu ska jag då på mig en jultröja. Det är ändå såhär, jag har lite roliga tröjor idag. Men jag ska ta sätt på mig den jultröjan. Leta upp en varmare jacka. Nu blir klockan 12. Klockan är kanske typ strax efter 11 eller något nu. Kvart över 11 nu. 12 börjar den, vår första ryttare är tvåa ut. Nu ska kolla på henne. Och sen ska jag ta ut morgon. Åh vad skönt, den här är nog lite varmare än min andra jacka. Och de här tyna har vi då sen över västen så de så här syns bra. Så de har lite glitter som man kan sätta i. Oj, så det var någon som hade med sig glitter som man kunde sätta i svansen här mot västen. Wow. Wow. Ah, ja. Nu ska jag ta lite upp en varmare jacka så jag kan hänga med mina kompisar. Inte bajsa nu. Isabelle var felfri! Först ut! Woo! Nu är det Kajsa. Och sen, vi ska gå ut och ut morgon nu också. Nu ska Helena ta bilder. Och så titta outfiten. Rosett med glitter. Tomteluva, tomtetröja. Och sen kolla här har Isabels mamma sytt på strumpor på schabraket. Det var så kreativt. Kan inte jag få låna dem där? Mina skydd är så fula. Kan inte Kajsa låna över sina också? Men de är jättefula. Ta dem nu bara. Får vi göra det? Ja, jag gör det. Kom igen nu! Där ute går Myrilurin och jag är tillbaka i lastbilen. Vi har då gjort det i ordning morgon och nu håller jag på att göra i ordning mig själv här. Jag har på mig hjälm med en tomteluva på. Sen har jag en tjocktröja under. Ska ha västen och sen har jag en jultröja över. Och jag kan faktiskt inte vlogga mer för nu ska jag ut och rida. Så vi ses snart. Jag ursäktar verkligen ljuset om det ens finns något egentligen när det är en stor fråga. Jag ska se om jag kan tända bakom mig. Jag vet inte hur bra ni ser men jag försöker. Vi är i alla fall hemma igen. Och på grund av att vi bor i Sverige så är det redan mörkt ute. Klockan är inte alls mycket. Kanske är 3-4 någonting. Och jag håller på att försöka få med min den här Johip-kjolen. Fattar inte hur man gör. Jo, så gör man. Jag har inte sett, eller har jag pratat något med er efter att jag red? I alla fall, Mora var felfri, hon var jättefin. Det var första gången hon var själv inne på banan när jag red faktiskt. Så liksom lite, inte jättespänd, men lite spänd liksom. Nu står hon ute och gnäggar, för hon vill ut och tänkte släppa ut henne i hagen. Så att hon inte varit ute någonting idag. Så jag släpper ut henne så hon får äta sitt mellis ute. Och sen alltså, jag har frusit så mycket idag och jag är jättetrött. Så jag funderar på om jag typ håller på att bli sjuk eller något. Jag mår inte så bra. Ja, så vi får se om jag rider de andra. Det beror på lite hur det känns och sådär. Men morgon var i alla fall jättefin. Och 1,10, det var ju buselätt liksom. Det var väldigt snäll 1,10. Det kanske var 1 meter, 1,05 idag. Men det var ändå busenkelt. Så. Ja, men jag vloggar. Morgon väntar. Ja, det var mamma. Nej, som sagt, morgon väntar. Vi ska ta ut henne så får gå ut i hagen. Medan ni får njuta av den fantastiska thumbnailen jag gjort till detta videoklipp så tänker jag bara att jag säger, eller ja, jag vill tacka för att ni tittade på den här videon. Och glöm inte att prenumerera. Och det var något mer jag skulle säga. Just det. Alltså det hände inte så mycket med den här dagen för jag mådde inte bra. Alltså jag var sjuk. Så jag red inget mer. Jag typ fixade stallet och ja, det var väl det. Men nu ska jag tacka för att ni tittade på den här videon. Och vi ses i nästa. Glöm inte att prenumerera. Och hej då!